när ni gör på dagarna? Ni sitter där med en trill och spelar Dota. Vi sitter här i Dota, vi spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och pushar på och smeker när motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och pushar på och smeker.